Detta är helt galet. Vi har pratat om detta under många år, men nu har vi kryptobullmarknaden som är i full fart och vi tror att det kommer fortsätta. Men detta här är spännande, detta har hänt ganska nyligen. XRP, ingenting har hänt med priset under flera år. Men nu har priset gått från $0,5 upp till $1,3 på bara någon vecka. Och det som händer är att deras vd Brad Garlinghouse pratar med Trump och regeringen i USA om att implementera ett nytt ekonomiskt system, ett finansiellt system. Och många tror nu att XRP kommer leda den vägen, och det är det vi tror också. Och det vi kan säga då är att om det skulle hända skulle det kunna ta Ripple och XRP till väldigt höga höjder. Frågan är såklart, är det som kommer inträffa? Våra sources säger definitivt det. Och vi har som nu då tjänat mycket pengar på XRP för att de har gått upp väldigt mycket så som vi trodde den skulle göra. Och det ser ut som att XRP har inlett sin egen bullmarknad. Så vad tror du? Kommentera nedan så ses vi i nästa video.